Där man inte har sås. Kokat i. Ja, vi ska tillbaka här igen i Mexiko. Här har vi roligt. Det är fruktansvärt kul i Mexiko. Passa på och kom ner och hälsa på. Nu ska vi fortsätta med Jaritos och vi ska in till Mandarinland. Ja. Som är knas. Söt för en gångs skull. 10 gram socker. Mm, gott. Jag saknar socker i de här. Det är gott med lite socker för en gångs skull. Det här är ändå deras Zero-märke. Jag har faktiskt tjuvkollat lite och det verkar som att 9 är en magisk gräns för de här gram. 9 gram socker minst. Ja, det är ju fantastiskt. När man är in, lite annorlunda, det tröttar man ju inte på så ofta. Nej, vi är ju vana vid apelsin på Fantan till exempel, men det här... Oh. Doften påminner lite om de här fruktkaramellerna som fanns i plåtburk med så florsaker runt. Mm. Eller de här med smak som man häller i när det börjar bli förkylningsväder i ett glas med vatten och så bubblar det så här. Ja, de här C-vitaminbrustabletterna, ja. Det är lite av en väldigt fin... Inte så söt i smaken ändå för att vara 10% socker. Men mandarinig, ordentlig mandarinsmak. Ja. Oh. Bra smak på den här. Har man använt någon form av juice? Nej, smak. Nej. Smak använder man. Mandarinsmak har man använt. Ja. Allting är konstgjort. Utan sockret. Det är naturligt. Det är billigt. Det måste man ha. Skottkärra med socker man bara skickar i. Det här är ju per 100 också. Mm. Det är ju 10 gram blir då 10%. Mm. Men ja. Knas mycket socker så att man kanske inte ska dricka en back själv. Per kväll. Nej, då har man ju inga tänder kvar. Men bra smak måste vi säga. Ja, riktigt bra smak. Här var den här som hade mest smaket av de vi har provat hittills. Mest och, men ja, jag skulle säga grapefrukten hade jättemycket smak när vi provade den. Kolan hade ju sin smak, men om vi tänker frukterna så den här är ju den som är, man kan relatera till smaken och den smakar mycket. Ja. Som, jag kan tänka mig att den där daddeljuicen smakar som den ska, men det är svårt att relatera till om den smakar mycket eller lite på samma sätt. Man känner bara, det här känner jag inte igen riktigt. Ja, tamarindläsk är ju inte vardagsmat för oss här uppe i Norden, men mandariner, det finns ju att köpa i affären, så det kan man ju jämföra. Äta en rå mandarin och så dricka lite sån här, så det är samma. Nyttigare att äta rå mandarin i alla fall. Ja, det är inte lika mycket socker i den. Men ja, men det här var ju fantastiskt trevlig smak, måste vi säga. Ja. Så att, skulle dock inte säga att det här är någon groggvirke. Nej, det är svårgoggat med citrus rent generellt, tycker jag. Nu ska du tänka på att lime är en citrus. Den går grogga fritt på. Ja, men du kör ju inte liksom... Men de söta fritids... Du tar inte 80% limejuice och så 20% sprit. Jo. Mödla limen. Bara. Ja, nej. Ja, jag kör vodka lime och man kör 50-50, men... Ja. Men lime funkar ju mycket. Citron är bra att toucha upp på, men... Just mandarin, nektarin, clementin, de här är inte sådana som man använder. De orangea typerna är lite mer ovanliga, kan man säga. Ja, apelsin blir väldigt ålandsbåtskt. Tack för det ordet, Steffo. Det används flitigt. Men vi drar vidare så får vi se vart vi har hamnat i nästa vecka. Det gör vi.
Ha det. Klok.